Okej, dags att sätta igång med veckans första föreläsning. Jag börjar med några adminanteckningar. Så först och främst så är ju nu alla presentationer, frågor och svar på A1 gjorda. Och alla utom en grupp fick retur. Så att en extra bonus för dem kanske, eller extra stjärna i himlen för dem som faktiskt fick allting rätt. Annars är det normalt sett att det är någonting som blir fel. Och det är inte någon stor farlig sak, utan den returen kan lämnas in fram till fredag klockan 17 för kommentering där. Det var väl en eller två som hade mer att göra, och annars i de allra flesta fall var det ungefär samma sak. Någonting med likhetstest och ibland någonting med claim 1 eller claim 2. I något fall var det också någon student som inte dök upp på presentationen, och i så fall så får ni höra av er, för att man behöver också visa att man har varit aktiv genom att dyka upp i någon muntlig form. Så att vi kan inte ge godkänt på labben helt digitalt utan att veta att personen har visat upp sig också. Men jag tror det bara var en eller två personer totalt som missade sin slott. Sen är det då assignment 2 som jag påminner igen att ni har blivit tilldelade nya grupper, och att vi försöker splitta upp er så att ni ska få träna på att jobba med folk som ni inte nödvändigtvis känner sedan innan. Och jag gjorde en liten startup-quiz inspirerat av återkoppling från studentrepresentanterna, och där har nästan alla svarat, men det finns en lista på personer som inte har svarat. Deadline var egentligen igår, men se till att svara så snart som möjligt. Det är inte så att det här ger bonuspoäng eller obligatoriska godkännanden, utan det är det för att vi vill se till att alla har gått in och noterat att det är nya grupper i A2, vilka de är med, hur de ska träffas och när nästa möte är. Det är de 5 eller 4% frågorna som finns för assignment 2. Är det någon som har någon fråga på nästa labb eller labb 1? Okej. Okay.